Varje år så är det en beachvolleybolltävling på Tylösand som heter Summer Smash. Jag och Alpsyg blev inbjudna av Nocco att spela i deras lag och försöka ta hem vinsten helt enkelt och ha riktigt kul. Så det vi gör nu är att vi drar in och checkar in på vårt hotell, hämtar lite nice grejer, gör oss redo för playan och sen rullar vi ner och tränar lite beachvolleyboll. Glöm inte att lämna fet like på videon och glöm inte att prenumerera på kanalen om du är ny, så kör vi igång. Let's rumble! Vi ska lira volleyboll, beachvolleyboll turnering idag. Vi kommer spela i team Nocco. Du får se hur det går. Tävlingarna börjar om typ så här en timme. Så vi ska då möta upp Nocco nu här nu. Vi vaknar upp typ så här 30 min sen, så där får man lite så här känna i liksom. Vi går och möter upp gänget på stranden, så får vi se vad dagen har erbjuda. Häng med. All right, jag har precis spelat en beachvolleyboll match. Jag kommer köra minst 4 stycken, men jag kör den i alla fall och jag torskar den med, var det, 17-16. Fett och nice. Men nu har kaxen glidit till. Langer lite bickor. Ja, den här också. Vi har mitt lag sitter där. Vid bänken där. Där är mitt lag i alla fall. Vi ska möta team Barbelsen. Vi är team Nocco då. Vi kommer möta dem på huvudplanen där sen. Sen kommer det kul som fan. Lite nice footage med drone och så vidare. Så vi kingar runt på playan här. Och dock inte Frasse här. Frasse inte på playan. Frasse inte på playan idag. Nu ska vi se hur du sätter den. Tjena, tjena, tjena. Nu blir det dags att köra match nummer 2. Hur kommer det här gå? Det här kommer bli en solklass match. Vi ska möta några boxningstjejer. Vi kommer ta det här på direkten. 110%. Jag kommer flyga mer i luften än vad jag är på marken. Så nu kommer lite nice drone footage och lite annat King Kong. Så tjena, hej, läget nice. Nej, alltså jävla vad mycket längre. Alltså det här kan inte varit lika långa matcher de här två. De fick ju börja med 10 poäng, de var bara brudar. Nej, 10 var det. Var det 5? Ja, okej, okay, ja. Ja, då hade vi torskat ändå. Tjena, hej, läget nice. Vi torskade i alla fall med 35, 27, 28, jag vet inte, något sånt där. Nej, men det var grejen så här. Det stod typ 17-21. Vi bara okej, okay, det har gått 10 minuter, nu är matchen över. Sen var det bara fortsatte den. Så att jag vet inte riktigt, det var konstigt. Det är viktigt att käka också. Så vi beställer in 2 gyrotorskar. Jävla vad goda. De var nice alltså. Upp till bevis här då. Men det är, om allt sett är nice då. Ja, då tror jag att det är nej. Armbrytning här mot, hur gammal är du? 5. Vad heter du? Gustav. Armbrytning mot Gustav, 5 år. Du är redo? 3, 2, 1, kör! Han har ändå lite kraft i sig alltså. Han har lite kraft i sig. Men då, du är med hela kroppen. Ah, det är bra. Pumpa sampe. Nu kör vi! Det är match nummer 5 snart, så jag värmer upp lite bara så här enkelt liksom. Men jävlar, kolla Karre, volt där borta. Han ska alltid flexa. Nu är jag redo. Nu är jag redo. Nu får inte låt, nu kör vi. Jag har ju faktiskt inte vunnit några matcher tidigare. Men när vi måste prestera, då händer det. Hej, hej, sommartider! Hej allihopa, tack för festen! Tack, tack! Frasse på playa. Tack för den här lilla föreställningen. Tack som fan, tack som fan. Här spelade vi vår sista match och vi förlorade den och vi var ute ur turneringen, men det var skitkul att lira. Och stort tack till alla som kom till Noccos monter och ville langa bickor och ta en bild, bara snacka, hänga, det var fett nice. Så stort tack till Tylösand och allt möjligt. Nu kommer lite nice grilling tror jag det blir. What's up everybody and welcome to the new video. Today we are going to grill some burgers special. Got much to do. Tjena tjena, vi grillar här lite. Lite burgare idag, vad annars liksom. Ny stad, ny grillning. Vad är det för märket det här? Harakan, det är ju known eller? Alltså det står ju inget namn någonstans, vad jag kan se. Ser bara lite fågelskit lite överallt. Men, så ni ser locket här. Vad står det där?
Så då är det väl det vi grillar på. Vi har lite burgers här, lite högrev. Vi har ikost, skitbra. Vi har salt, peppar, vi har frågan är, garlic, tryffel. Den stora frågan är, ja, vad har du för kallingar när du grillar här? Det är klart jag pantamera. Glöm inte det. Det är sjukt viktigt. Vad är du då? Det är pantamera. Vad du då? Det vill inte veta. Vad du då? Jag har vanliga bara. Och du då? Zlatan. Ja, då kan ni dra åt här. Här har vi faktiskt en tryffel och garlic från Mac. Vi har lite blandning. Vi har ett fint bröd. Vad säger man? Bra studs. Vi har en fin köttbit. Och vi har faktiskt en ICA-ost. Men det lilla finurliga med den här osten är faktiskt att det är stark ICA-ost. Jag sitter och bett här i och kolla om det smakar som Bappers. Ja, mycket sås känner jag. Vänta. Det är någonting som är fel. Nej. Nej. Jag tror fan inte jag har strumpor på mig. Inte jag heller. Jag har inte det. Burgaren smakar inte alls detsamma då. Jag har gjort burgaren. Hur bra är den? Dålig tugga. Mm. Jag brukar säga bra tugga men dålig. Du vill inte så här grisa så mycket nu. Men jag fick ju ändå. Så ser du lite där. Okej, vänta. Ja, lugn. Ja. Men där. Mm. Ja. Är det godkänt? Mm. Riktigt god. Det är det. Alltså på riktigt. Yo, vi är tillbaka i Stockholm alltså. Nu, det jag kollade faktiskt förut, det var 23 dagar har jag varit borta. Vi är tillbaka i Stockholm, back on the motherfucking track. Och vad är det som gäller då? Jag har inte varit och käkat bra burgare. Eller jo, jag käkar bra burgare när jag har grillat dem själv, tjena hej. Men, vart drar man när man varit på en f***ing resa och varit borta riktigt länge? Jo, man drar till B.A. Hur smakar det? Du käkade off-cam, du var så... Nej, jävla gott och gott. Jag har inte heller varit här på en månad liksom, så att det är fan vad gott. Riktigt bra. Okej, nu ska jag ta första BP-tuggan på... Alltså där är V2-burgaren, min egna burgare finns på Burgs och en pastrami här på... Linnégatan. Exakt, kör med tugga. Idag smakar det bra. Idag smakar det jävligt bra. Bap fries, fan glöm bort vad grejerna heter det. Vi har mac and cheese. Vi beställde allting i förväg, så de trodde vi skulle ta takeaway. Det är därför vi sitter med såna här lådor. Så om ni kommer hit och beställer så får ni på en fin bricka om ni käkar här. Ni får inte så här. Men det är en nice kartong här med V2-loggan. Jag tror inte jag visat så mycket av det här. Och många undrar hur länge början finns. Så den finns hela augusti ut. Så den har funnits hela sommaren och finns hela augusti ut. Så det är skitnice. Kom hit och käka om ni är sugna. Den är riktigt nice. Nu ska jag käka och må bra som fan. Bap. Fan vad gott det är. Jag har rätt för kamera. Åh jävlar! Tjena! Men vi käkar lite BA motherfucking PPP. Fan vad gott. Och jag beklagar mitt utseende här, så jag har tagit lite selfies på Snapchat. Alltså mitt ansikte bara skiner. Ja, men du är lite gullig, lite glans. Nej, jag är inte. Nu blir jag hemma och dega. Jag har inte varit hemma i mitt rum på men det är typ 300 veckor eller någonting sådär. Så det är galet. Så nu blir jag hem, kolla vad som hänt liksom. Vad man har missat hemma. Nu vet du bilen helt enkelt, så tjena hej. När jag var i Skåne för några dagar sedan så filmade jag en liten Q&A om typ såhär träning, kost och så vidare. Och jag glömde lägga in den i förra videon. Så jag tänker så här, det klippet kommer nu. Men bara så ni vet, det här klippet är, ja, jag tror det är typ så här 3-4 dagar gammalt. Så om ni undrar varför det blir lite random.org nu. Men tjena, hej, läget, nice. Och jag är en King Kong helt enkelt, så. För er som missade det så har jag samarbetat med Lifesum. Det är en sjukt bra app, de har räknat sina kalorier, har koll på sin träning och mycket, mycket annat. Den är sjukt bra, jag kommer snacka lite mer om den nu faktiskt, tänkte jag. Jag får frågan väldigt, väldigt ofta, alltså typ varje dag. Eller jag får den varje dag, om typ så här kost, vad man ska äta, inte äta, vi går ner i vikt, upp i vikt och så vidare. Jag tänkte faktiskt göra en liten live summary om min hälsoresa. Inte för att den har varit liksom på topp hela tiden i mitt liv. Berätta lite om men hur det har varit för mig och hur det är och så vidare. Så jag tänker typ att vi kör lite frågor och jag kommer svara på dem. Och om det är någon fråga ni så här skulle vilja att jag svara på angående kost och så vidare, så kan ni gärna kommentera det down below. Kanske jag kan svara på den i någon annan video. Det vore skitnice. Men vi kör igång med frågorna. Om jag alltid har käkat hälsosamt, svar nej. Det gör jag faktiskt inte hela tiden. Vissa dagar försöker jag käka hälsosammare än vissa andra. Jag kan tycka att det är svårt, speciellt den här åldern. Ja men du, jag är 19 liksom. Det blir väldigt ofta att man hänger med sina polare. De har käkat kebab, pizza, hamburgare. Jag gillar hamburgare, jag gillar sån där mat också. Men det är väldigt så här, man mår mycket, mycket bättre generellt så här, i kroppen om du skulle käka hälsosamt. Men sen är det så här, man måste ju må lite också. Och det tycker jag är sjukt viktigt. Då mår man ju också bättre när man mår liksom. Förstår du vad jag menar? Ja, kanske var konstigt svar, men nej, jag har inte alltid ätit hälsosamt, verkligen inte. Extrema cheat days, det har ju verkligen haft. Typ som mina calorie challenge, då har det varit galet. Alltså för mycket cheat. Jag vet inte om det räknas som cheat, det är så här för mycket. Men några dieter, jag testade faktiskt några dieter. Jag dietat 3 gånger. Första gången var när jag hade gymmat i 6 månader. Behövde inte ens deffa, det var väldigt dumt av mig. Jag vet inte varför jag tänkte typ så här: jag ska shredda ner mig, alltså få lågt kroppsfett och få bättre och synliga abs. Gå runt på stranden och flexa. Men det är så här, man gör inte det. Det är så här, vem gör ens det? Alltså jag vet fan. Nej, men jag har deffat 3 gånger som jag sa. Och första gången, jag vet inte riktigt, det var ingen riktigt deff så.
Andra gången var det mer seriös och tredje gången nu var det väldigt seriös. Så jag känner väl typ, ja det har väl gått bra liksom. Jag tror inte det. Jag hade ju kunnat gjort det bättre såklart på vissa olika sätt. Typ så här, mer cardio och sådär. Bra och dåligt. Alltså LCHF och sånt där har inte jag testat. Det jag har gått på egentligen, det är väl typ att kutta ner kosten lite. Jag har faktiskt använt mig av Lifesum. Och då har jag typ skrivit in typ såhär, men jag vill gå ner så här mycket kilo. Då står det typ såhär, men du får äta så här mycket kalorier om dagen. Och det var ungefär typ 2000 kalorier. Lite över 2000 kalorier om dagen. Och så håller man sig till det och kör sin träning och kör sin kondition. Så gör man bara det. Då når man sina mål. Jag gör det i alla fall. Och det är typ det egentligen. Idag äter jag typ det jag är sugen på. Eller alltså typ såhär det jag, ja men det jag vill käka egentligen. Dock kan det vara vissa dagar jag känner typ såhär bara okej, nu har jag käkat burgare, pizza, kebab för många dagar i rad nu. Nu vill jag käka något liksom, något grönt. Alltså såhär, ni fattar någon såhär pasta, ris, sallad, sånt där. Jag kan känna det fett ofta att man vill ha något fresh i sig liksom. Så det är verkligen från dag till dag. Men alltså just nu under sommaren, då blir det väldigt ofta. Det blir såhär grillen, det blir burgare och så vidare. Det är svårt att säga. Om jag skulle säga just idag nu, så skulle jag säga att det kan bli lite för mycket grismat. Men om man kommer kanske mot hösten, vintern och sådär, våren, då är det mer bättre mat om man säger så. Jag mår bra oavsett, men såklart man mår faktiskt, jag känner att jag mår bättre när jag dietar än när jag bulkar på något sätt i kroppsmässigt. Sen är jag väldigt så här känslig mag och så vidare, men det är en annan grej typ att jag känner att alltså, jag mår bättre i kroppen. I stora drag så käkar jag väldigt blandad och varierad kost. Det kan vara en burgare till lunch, det kan vara en schysst sallad till middag. Det är lite både och faktiskt. Nu är jag då i Skåne, varit här i 3 veckor. Jag har inte varit hemma liksom, på snart en månad. Och jag kan inte visa mitt kylskåp här. Men jag vet 2 grejer som jag alltid har i kylskåpet och som vi alltid har haft här varje dag. Och det är ett paket såhär juicepaket och ett paket ägg. Alltid, gärna 2 paket ägg. Alltså såhär, man har alltid, man har proteinet och man har dricken liksom. För juice är så gott. Sen är inte det jättebra för tänderna, jag vet. Men satan, det är gott alltså. Och ägg är också grejer, det är riktiga grejer. Ni som följer mig på typ såhär Snap och speciellt Snapchat, ni vet ju att alltså alla gånger jag har gjort såhär nattkäk med ägg och grejer, det är helt galet många gånger. Ägg och juice, det är väl typ det som alltid finns i mitt kylskåp ska jag säga. Första gången jag deffade, som jag sagt om, typ när jag gymmade till 6 månader, då skulle jag ha använt mig appen. Då hade inte jag riktigt, jag visste vad det var för app, men jag liksom använde mig inte av den då. Men det är väl typ att jag tror jag käkade väldigt för lite. Jag tror jag skulle ha käkat mer än vad jag gjorde liksom. För min deff då var väldigt ohälsosam om man säger så liksom. Och jag visste inte liksom hur mycket fett, hur mycket protein det var i måltiderna. Jag hade ingen koll på sånt, för jag hade liksom gymmat i 6 månader. Jag var helt ny till så här gym och kost och så vidare. Nej men det är väl typ det, alltså det som är väldigt bra, det är typ att när jag brukar skanna grejer, man kan ju säga skanna i appen. Vi ser att jag scannar på baconpaket liksom. Då står det ju mycket fett och grejer i ett baconpaket. Och sånt där, det är ingenting man brukar, eller jag i alla fall brukar inte läsa så jättemycket på baksidan vad allt innehåller varje gång jag ska köpa eller käka någonting. Det är väl någonting man typ skulle kanske ha gjort lite tidigare när man typ började träna så vidare. Jag vet inte om ni har sett min video när jag låter er bestämma vad jag ska käka i en hel dag 24 timmar. En hel dag 24 timmar. Under 24 timmar, då låter jag er bestämma. Och då använde jag mig utav ett recept. Jag testade faktiskt det för första gången. Vi gjorde muffins av det, det blev sjukt bra tyckte jag i alla fall. Sen har jag kollat lite vidare på några recepten efteråt. Och de har ju sjukt mycket så här maträtt och så vidare. Och jag kikade lite där står det verkligen allt. Hur mycket fett, protein, kolhydrater, kalorier, vad det nu finns, energier och allt möjligt. Och vitaminer och så vidare du får i dig av just den maträtten. Det tycker jag är sjukt bra. Om man har liksom dålig koll på, ja men vad ska jag käka ikväll för att liksom få i mig bra och rätt grejer liksom. Då har de sjukt bra recept. Du kan ju välja i liksom hur mycket kalorier måltiden ska få innehålla, hur mycket protein du vill få i dig och så vidare. Det är en sjukt bra grej. Dock är det en premiumfunktion till appen. Men med min kod så får ni lite rabatt. Så det är skitnice. Så det är bara att kolla länken i beskrivningen.